Hej YouTube! Välkommen tillbaka till video nummer 2 idag. Första videon idag var en Hide and Seek video. Så har ni inte sett den, kolla in den för den är svinbra. Men i denna videon så får vi chans att testa alla nya superkrafter som förmodligen kommer komma till Fortnite. Det är Wolverine, det är Venom, det är massa. Och det är första gången man fick testa dem och sen tog de bort modet och nu har det kommit tillbaka igen. Så kolla färdigt på hela videon. Innan vi drar igång, tumma upp videon. Klicka på prenumerera och klicka på ringklockan. Vi är jättenära 100 000. Gillar ni det jag gör, använd Kevster under support creator, så blir jag skittacksam. Nu rullar vi in i videon. All right! Alla har superkraft. Oh! Oh! I Hulken! Oh! Kolla R, så är det den. Alla är olika. Nej! Jag har inte Hulken! Man har bara superkrafter! Nej, jag har Hulken! Oh! Jag har två Hulken! Jag kan, kolla! Kolla på mig! Kolla på mig! Ja, nu kör vi! Nu är det vinst! Åh, oh, det är 2-2! Nej! Okej, okay, nu är det vinst. Jag har... en är Hulk och en är typ Dooms. Nej, jag blandade. Jag har Storms grejer med. Och jag har Iron Man och allting. Ja, men det har inte jag. Jag har bollen och så har jag två Hulk-saker. Mm. Du har väl 4 saker totalt, eller? Ja, ja. Men jag minns inte den sista. Nu kör vi. Let's go. Jag trodde det här skulle vara i vanligt mode. Jag har någonting som heter... Jag vet inte vad space är. Det är något nytt. Ja, jag testar hoppa i luften. Åh, jävlar, jag är Hulk. Ja, jag hoppar bara med den. Nu vinner vi online! 45. Nej. Dog du? Nej. Åh, storm! 40. Jag slåss. Åh, man har 200 HP. Åh! Oh! Okej. Okay. Åh, jag tog den med den här Iron Man's beam! Kolla! Åh! Åh, jag kan få honom, Nice. Hej, åh, han slår mig. Jag fixar. Hur mycket HP har han? Jag har 200. Jag har 660. Vad har du för heal? Har du något du kan heala dig med? Nej. Okej, ja. 150 tar den. Jävlar! Nu måste vi vinna det här. Nej. Jag är död. Jag hoppas vi får... Hoppas vi biter varje runda. Nej, jag missar han. Nej, jag träffar han. Han healar. Han har fusk. Nej, jag tog honom. Nej. Ja, jag har han med. Åh! Men åh, de har sabbat det. Bygg inte. De har sabbat det. Åh! Om du börjar bygga så måste du ha en knapp för att kunna avsluta. Jag vet, I know. Det suger. Åh! Jag kan göra 110 den. Han är i toppen. Jag är ute. Jag dog. Åh, vad svårt. MFK, Osse, Olof, Hugo, Alle, Sammy, Rakonex, Gamer Games, tack för att follows. Men låg taggare. Jag dör. Nice. Oh. Han är taggad. Och han död. Leder vi?
Ja, med två. Ja, bra. Två, det är bra. Jag kan skjuta ut han. Ja. Det ska bli hide and seek idag, ja. Kom igen nu vinner vi den här första. Vad tycker ni? Alltså, vilka krafter är era favoriter, chatten? Vi måste testa de här hulken. Dör inte! Nej, han är toppe. Nice, så ja. Hoppas vi byter nu, du får hulken. Nej, jag tror inte jag får nya. För du, en har, man har olika. Jag tror inte jag får, men det blir, kanske. Jag fick nya. Nej. Jag fick hulken, okay. Två, och så fick jag healing, och så fick jag något annat. Jag har Wolverine. Va? Har du Wolverine? Japp. Åh, jag står! Kolla på mig! Fast mina händer har buggat. Jävlar! Ej! Wolverine är sjuk. Han är samma som mig. Åh jävlar! Nu ska man avsluta byggandet. Jag dog nu. Jävlar vad svårt. Kan du göra något vettigt eller? Med dina bra vapen? Men jag kan inte stänga av min byggning. Men sluta bygg då. Men jag kan inte stänga av den. Jag kan inte stänga av det. Jag har bara byggmenyn uppe. Det här är efterblivet. Du får gå och, du får klicka på scroll eller ettan eller pickaxe-knappen här då. Du har ingen pickaxe. Jag kan inte ta bort det. Men jävlar vad svårt. Jag kan inte ta bort det. Jag kan använda en sak. Ah, wow, han har Wolverine. Wow. Det blir spännande med Hulks grejer in game sen. Vad ska jag göra? Men gå in och binda om det. Ställ ett jävla hörn och binda om det, Jonelid. Vad tror du? Alltså, fan ska jag veta hur du ska jag binda om det som alla andra. Testa quick switch bara. Den på då. I. Nej, wow. Nu får du skjuta dem med dina grejer. Jag gör det. Fan vad svårt det var med den här. Wolverine var fett. Men. Döda. Det här är kul att spela typ i typ en match. Kolla på min videokub. Döda. Jag har sämst vapen. Jag hänger inte med i mitten. Oh, han dog. Nice. Kompisen är här med boll. Kompisen är taggad. Nej. Det är så 9-7 för 15 sekunder. Hej Sadomelle, hur mår du? Åh, det leder. Han är ett hoppe. Du har inte. Nice. Hej Gura is vibing, tack för dina snälla ord. Wolverine nu ja. Och så har jag någon shield och Black Panther. Och så har jag Venom tror jag. Black Panther? Jag har Venom. Åh, då har jag! Åh, jag har en jävla superarm!
Det här blir sjukt. Och 150. Hej, han, ja, han har armen också. Oh! Armen är ju sjuk. Man kan använda den hur mycket som helst. Wolverine kommer vara fett att spela med. Jävlar. Tänk om allt det här kommer. Det där är det. Nej, han inte. Wolverine är förbi att lasse. Oh. Wolverine lär ju inte komma. Mm. Ja, den där shield bubble vet jag inte vad den gör. Ja, det är Black Panther. Ja, men vad den gör. Kraft. Du absorberar skada och sen har filmerna ju så. Oh jävlar, hur fuckar han? Åh, oh, det här är OP. Jag kan spamma honom i luften. Är crack? Jag är helt crack. Han är ett OP. Åh, oh, jag skadar mindre. När han har bubblan så skadar det mindre. Mhm. 5-3. Oh. Han är skadad. Den har lämnat, tror jag. Det är klart. Woo! Vinner vi först eller? Nu ska vi ta. Ja, yes. Han jävlar, du kör med Wolverine sen in game om han kommer, det kommer bli fett. Åh, oh, det var aimbot! Åh, oh, 12 hit combo! Ja, du får jättemycket hit med den där, va? Den är asbra. Han stängde av, eller? Nej. Nej. Kolla, kolla! Vilken superkraft är ni taggade på att se in game då, chatten? Nej. Oh. Nej, alltså. Undrar vad vi får i finalen. Han absorberar kraft och blir starkare med bubblan. Den är sjuk. Åh. Jag tror vi vinner den här med. Det är final sen. Oh, tror du vinner? Åh, oh, vilka tycker ni är grymmast då? Ah, nice. Iron Man och sen någon bubbla. Ja. Fick du close combat, eller? Jag fick hans... vad heter han? Du. Ja, oh, man har Thor-saker. Nej, den här är inte jättebra. Ja, den här var inte bra. Ja, jag fick den i alla fall. Han ser mycket, mycket starkare än min. Åh. Den här blir asvår final. Åh, jag skadar dem emellan. Åh, kom igen, kom igen, kom igen, kom igen, kom igen. Har du. Ja, japp. Åh!
3-0. Ja. Nice. Jag vet inte hur jag får byggmenyn. Eller nu, nej, så du... nu. Ja, man måste ha en knapp. Men, jo nu. Åh, kom igen! Nej! 4-2! Kom igen, nu så vinner vi. Hammar i huvudet. Åh, tack Colin för din follow. Hide and seek efter det här. 4-2 står det. Nice, du får lämna lite kills till mig, jävla jävel. Nice Jordan, fan vad kul för dig. Oh. Nice. Woo! Vinner vi första eller? Alltså Wolverine verkar spännande dock, jag ska inte ljuga. Fast den kommer ju ha en massa delay och det kommer inte vara så coolt. Ja, det är klart. Det kommer skada mycket. Han slängde allt på mig. Den här går upp. Åh, oh, kom igen, nu vinner vi! Nu vinner vi! Åh! Oh! 44 sekunder, 8-3! Ja, Bodrik. Hide and seek efter det här chatten. Stängde han av eller? vilken superkraft är ni mest hypade för? Han är på henne. Den här var ju sämst i finalen. Stängde, ah, den andra var dålig förlorare. Jag ska sätta hammaren i huvudet. Vinner vi? Nice. Nice. Åh, oh, ja, det där var stressigt Modo. Victory Royale, en röd också. Den var fet då. Fatta trios, fan var stressigt. Alright, nu vet jag inte om det är något på YouTube. Om det är på YouTube får ni kommentera det jag sagt. Tumme upp, prenumerera och klicka på ringklockan. Jag vet inte om det är det.